I den här videon ska vi testa lite nyheter. Eller ja, jag vet inte om den här är någon nyhet så. Men den är nu i Eskilstuna i alla fall, i butikerna i Eskilstuna. Monster Energy Ultra Fiesta. Kommer bli sjukt spännande att smaka på den här, hur den här smakar. Kommer bli nice. Och sen har vi ostbågar. Jalapeno. Är det så? Jalapeno. Och sen här har vi The Hot Sweet Peppers. Häftig påse. Gitarr här vid sidan. Sen är plixt här uppe. Cool påse. Så det här vill jag testa. Vilket ska vi börja med? Ska vi börja med Monstern faktiskt? För den är jag sjukt taggad att testa faktiskt. Börja med Monstern. Den är riktigt fin burken också, så det måste jag säga. Ja, vi får se vad det är för färg på den här. Är det som burken kanske? Luktar som vegant lukt, måste jag säga. Jag känner igen den här lukten från någon annan Monster. Det känns så. Nej, jag vet inte. Oha! Gul färgen. Det luktar lite som mango, om jag ska vara ärlig. Kippis! Ja. Oh shit. Det här var god alltså. Riktigt god. Fy fan. Dra åt skogen. Den här var god. Shit. Fy fan. Nej, den här var sjukt god måste jag säga. Smakar lite som, ja, en riktig partysmak. Typ som någon drink jag har druckit på någon båt förut. När jag varit på såna här kryssningar. Påminner om någon drink. Någon jävla god drink. Eller jag vet inte vad jag ska säga alltså. Svårt att säga hur den smakar, men fy fan vad det här var god. Nej, jag har svårt att säga. Lite som lite mango är inte heller. Nej, jag vet inte vad jag ska säga alltså. Nej, jag har svårt att beskriva hur den smakar faktiskt. Men den är sjukt god. Ni som inte har testat den här, köp och testa den här alltså. Och från 1 till 5 så får den här lätt en 5. Utan tvekan, en 10 skulle den få egentligen. Oh shit, det här kommer nog bli en av mina favoriter. Oj. Den där var grym alltså. Jag ska spara den här till senare, jag ska spela lite NHL sen ikväll. Limited Edition 2 The Sweet Peppers. Grovräfflade potatischips med sötma i refrängen och ett solo med sting. Okej, nice. Riktig metalchips det här alltså. Ja, här är lite sting också. Ja. Ja. Helt okej. Goda att käka till några bärs ibland när man dricker bärs kanske, men ja, nu har jag ingen bärs, nu är jag Monster så. Nej, jag vet inte. Helt okej faktiskt, men ja. Ja, det är svårt att säga, alltså de är goda, det är de. Vad ska man ge för betyg till de här då? Från 1 till 5. Ja. En rea faktiskt. Helt okej. Att köpa en andra gång? Ja. Kanske. Det tror jag. Ja, ska vi testa de här också? Ostbågar. Jalapeno.
superstora ostbågar med spicy jalapeno. Nam nam. Åh. Åh, de här var goda. Nami. De här var grymma alltså. Åh, de här var goda faktiskt. Inte så farligt starka heller. Jävla okej. Nej, de här är inte starka. Inget hetta i de här. Det är lugnt. De här är bra. Skitgoda. Femma. Från 1-5 är det femma. Eller kanske 4,5. 4,5. 4,5. Eller femma. Ja, men alltså de här är grymma. Det är de. Utan tveka, de här var grymma. Det blir jag köpa fler gånger de här. Lätt. Och den här då. Det här är min nya favorit. Min nya favorit. Utan tveka. Shit vad god den var. Ja. Ja, det fick bli en liten testvideo idag. Ja. Ja, det var väl allt för den här gången. Glöm inte att gilla och prenumerera. Ha det gött. Hej då.